göra det. The site as a whole is tantalizing. Here we have this enormous mound and this extraordinary scattering of stones, some of which are in regular patterns, like this circle here. Yeah, it's a ring there. And it certainly looks rather like a grey field, and if we took the grass off the top, one would expect to find rather more patterns of stones, and it might indeed look very much like the great site in Denmark at Lindholm Høj that's been excavated. If we started to excavate here, what do you think we would find? Well, that's only speculation, of course, but if speculation is in order, I would expect to find a burial, possibly a cremation, not necessarily. I mean, Gokstad wasn't a cremation. And I would expect it to be a very rich one. Could it have been a boat grave? Could, I mean, it'd certainly be a boat grave. I mean, Gokstad was a mound rather like this that contained a boat. So it might have been an old Viking here. Well, it could perfectly well be somebody from the Viking period, and doubtless he could have been from time to time a Viking. Viking? Från Västergötland? Kan det vara riktigt? Vi har ju fått lära att svenska vikingar drog från andra delar av landet österut, och att det var danskar och norrmän som drog åt väster. De stora vikingautställningarna har visat västra Sverige som en vit fläck på kartan över vikingafärder. Och så påstår den engelske professor att Skalundahögen är en båtgrav, och om den är av senare datum, troligtvis gömmer en viking. Varför Västergötland är ganska dåligt representerat när det gäller till exempel nu de stora vikinga tidsutställningarna som vi ju har i Stockholm och haft utöver världen här, kan ju bero delvis på att materialet är inte särskilt stort från vikingatiden. Det har antagligen en förklaring i att gravfynden är förstörda i väldigt stor utsträckning, och det kan vi kanske återkomma till. De är alltså uppodlade? De är uppodlade. Detta är ett gammalt odlingslandskap, och gravarnas form är oansenlig och sådant. Det finns undantag, Dimbo och så, men det finns också många väldigt låga små högar som sannolikt helt bortplöjda och försvunna. Men det finns ju helt klara bevis på det, att vikingatåg har utgått härifrån. Vi har ju runstenar som berättar om detta, bland annat flera stycken. Men om vi drar oss lite tillbaka i tiden, om vi nu, du talade om guldrikedomen, så är det ju riktigt att det största mängden guld i något landskap i Sverige är funnet här i Västergötland. Trots att man har grävt väldigt lite. Just det. Men nu ska vi komma ihåg att guld är ju lätt att hitta och alltid intressant att omvandla på något sätt. Lite järnspikar och sånt, det kommer lätt bort. Men hittar man en liten guldten, även om den inte är så stor, så nog 17 tar man vara på den, och så småningom på omvägar och via antikhandlare och sånt hamnar den ofta på museer. Men oavsett det så kan jag säga att över 16 kilo guld från, ska vi säga, 400-500-talen efter Kristus finns från Västergötland. Om man då jämför med Öland, där jag har arbetat mycket, så har vi där ungefär 9 kilo guld. Och på Gotland är det något mindre, kanske en 6-7. Nu är detta inte någon 10 i topplista eller sådär, utan men det visar ju någonting, det är ju helt klart. Och till skillnad då från öarna så är det västgötska guldet i form av smycken. Eller ganska vanligt i form av barrer på det här viset, alltså halvfabrikat eller tacker. Och det gäller även om silvret här. Om vi ska gå över till vad det betyder mera konkret, så det är klart, detta måste vara en slags bytesbalans, det är helt klart. Och att vi hittat så lite, eller kan vi hitta så mycket trots att man gjort så få vetenskapliga insatser, tyder naturligtvis på att det finns mycket mer, det är helt klart. Vi har ju, det ska vi komma ihåg, icke en enda
ordentligt undersökt boplats från hela järnåldern i Västergötland. Inte en enda. Ja, för det första har ju alla de myndigheter som har haft med antikvariska forskningar att göra varit baserade i Stockholm. Och sen när det gäller mera spontana vetenskapliga arkeologiska grävningar, om det är det du tänker på, så kan jag ju bara säga som min före kollega Carl Axel Moberg att man ser alltid var det har funnits en professor i arkeologi. Och vid ett universitet där har det skett ganska mycket, där känner man ganska väl till det arkeologiska landskapet omkring. Här kom det ganska sent. Så om det hade legat ett universitet exempelvis i Skara så hade vår historia sett lite annorlunda ut? Det är jag rätt övertygad om. Och glöm inte att Göteborgstrakten var ännu när Carl Axel Moberg blev professor. Och det var, om jag minns rätt, på 50-talet. En fyndfattig del av landet. Det är den inte längre. Ja, det är ju oerhört intressant att höra vad Erik Lönnroth här säger. Jag har här en uppgift som säger att procentuellt sett har cirka 75%, nästan mera, av de medel som används för arkeologiska utgrävningar här i landet gått till Mälarlandskap. Av Västergötlands många oerhört intressanta fornlämningar så är det bara några få som är undersökta. Sven Axel Hallbäck, nu pensionerad antikvarie, han säger så här. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det rör sig om promille. Det gör det. Jaha, det gör det. Och hur många promille vågar jag inte säga, men det rör sig helt enkelt om promille. För det är så få. Det har grävts i vissa sammanhang. Ett tag så grävdes det under 1800-talet. Och det var några stycken av konggrifterna som man var satt på då, för de var så intressanta. Och det har grävts lite grann annat också. Och sedan, det som har grävts en hel del är kyrkor. Och det är stadskärnor som nu och samhällen. Där man är alltså tvungen nu för att för bebyggelse och vägar och sånt. Där är det grävt en hel del. Men just detta som du antydde med för rent intresse. Det tror jag vi kan säga. Det rör sig om någon promille kanske. Under de sista 30 åren har vi grävt totalt 6 eller 7 storhögar i det här landet. Och ingen i Mälarområdet. 3 i Medpa, 1 i Värmland, och 1 i Skåne och 1 i Tjust. Om jag minns rätt på alla... Men ingen i Västergötland? Ingen i Västergötland. Nej, där har vi lyckats skydda dem. Ja... Jag undrar vad det är man vill skydda egentligen. Det är ju nu ganska lätt att gräva sönder en fornlämning, visserligen. Men med dagens avancerade teknik så tycker jag ju att man borde kunna komma fram till om det finns någon sanning i de här tankarna utan att gräva. Om det finns någon myntpräglingsstans i Sätuna i Västergötland. Från Olof Skötkonungs dagar. Det har Mackay satt sitt huvud i pant på att vi ska finna om vi gräver. Än så länge så var han det kvar, men hans meningsmotståndare menar att han bär det under armen. Då tänker de inte på hans insatser tillsammans med hustrun Elisabeth. De insatserna när det gäller den tidiga svenska järnhanteringen i Västergötland, alldeles sensationella upptäckter. Bland annat att råvaran inte var den traditionella myrmalmen som man har trott, utan rödjord. Nej, man tänker då på hans tankar om Sätuna och liknande platser. Men att sätta spaden i marken och gräva och på det viset få svar i Sätuna eller i någon av de fina storhögarna, det är man inte så angelägen om att göra. I varje fall inte i Stockholm. Jag tror att man ska skydda de här stora högarna. De är i första hand. De är sådana monument som kostar ofta mycket mer att gräva än vad de ger resultat. Man är inte rädd för vad man kan tänkas finna i de där högarna. Att de fynden skulle alltså kullkasta hela vår
traditionella historiesyn? Nej, därför jag tror inte de spelar någon större roll för den moderna historiesynen. Men det är väl snarare så att i de resursbrister vi har så ska inte sådana här storhögar undersökas. De ska ligga kvar som monument i landskapet. Och då kommer vi in på vad vi talade om nyss. Har vi fria resurser så ska vi i första hand använda dem till bearbetning av det som redan är grävt. Jaha. I så fall får vi vänta länge på svaret på de här frågorna. Hur hade vår historia sett ut om vi hade haft ett universitet i Skara? Vi får inte reda på om det var till Upplanden på Kinnekulle som sagans ynglinga kungar red hem efter slagen på Vänens is. Det var där man slogs i de gamla sagorna och sen red man hem till Uppland. Bara så, utan att nämna om vilket företag det måste ha varit att ta sig igenom Tiveden. Det är konstigt för att vi har ju Åttarstad på Kolland. Det stämmer ju mycket bättre att man slåss på den vintriga Vänen och sen rider till Kolland. Eller Arle den Raske rider till Gällesgate på Värmlandsnäs som ju har traditioner med, förknippade med den Skilfingaätskungen. Men hur var det då för dem som hade följt den andra Arle, Arle den uppländske i striden? På Kinnekulle ligger ett område med månghundraåriga ekar. Gamla riket. Idag residerar här blott skogarnas konungar. Skyggar när vi kommer om på spåren och viker av in mot en egendomligare platser. Någon kilometer från gamla riket ligger nämligen ett ställe som på de äldre kartorna kallades Svea rike. Bror Jansson, teologidoktor, vet hur gamla dessa namn är. De är oerhört gamla, både i skriftliga belägg och i tradition. Och i traditionen är de namnen ju levande fortfarande och har varit levande så länge någon känner till det. Det gamla dagbrottet i Hällekis, där människor i vår tid brutit sig ner genom årmiljonerna. Här ser vi hur de västgötska bergen, i synnerhet då Kinnekulle, är platåberg. Hyllor med Uppland och salar. Kinnekulle, Kindaberg. Landskapet här var förr indelat i kindområden. Samma ord som engelskans kind, tyskans kind. What kind are you? Vad för slag är du? Vad för släkt är du? Vem är du barn av? Engelskans kinsman, släkting. Här låg Svea kind. Är det Svea släkten? Ja, Kinds härad hette tidigare Agnarkind. Och Agne var en kung ur Skilfingaätten. Om han fanns någon gång så är det nog här vid